För min del tycker jag det är bra att komma hit för att utvecklas som fotbollsspelare och få känna på publiken och framförallt titlar. Hoppas du på att kunna bidra med till laget? Offensivt, snabb och väldigt bra inläggsfot. Defensivt är jag väldigt stabil också. Vilken MFF-spelare ser du mest fram emot att spela med istället för mot? Kristiansen, får jag nog säga det. Ja, han är väldigt intelligent, bra spelare, smart. Ja. Men det var jobbigt att möta honom de här två matcherna. Vilka är dina mål med 2018? Mina mål är såklart utvecklas som fotbollsspelare och ge järnet. Komma till landslaget faktiskt, därför kom jag hit också. Men framförallt vinna SM-guld, cupen och allt där. Titlarna är det viktigaste. Den här coola jämvägen kan man ta, även om det såg stängt ut. Titta så snabb och stark han är. Men Tinnerholm är smart också. Det sista läget här mot Tinnerholm, vi tittar på det igen. Läget för Irandus. Ja, det kommer målet. Det är Irandus med sitt andra allsvenska mål. Sin Mohamed. Det får in bollen till slut. Sen via Kalmar spelare lyckas Irandus få bollen i mål. Irakot tar löpningen. Och gör det ganska bra. Väldigt bra till och med. Han smyger liksom upp bakom. Binako tar sig förbi Danielsson också. Kommer in i straffområdet. Och han hittar in mot Kamara. Och det är 2-0 Häcken. Och vilket förarbete. Det är från Eiksson Binako. Fin brytning. På egen plan halva för Binako. Och så satte han fart. Avslutade med att smita förbi också Danielsson. Passningen är ju väl avvägd. Siro Mohamed, den här gången kan man täppa till, men Häcken tar tillbaka. Lite mästarkoacher i Malmö sitter och tittar på när Häcken driver mot mål. Det där är ett bra anfall och Fredrik Andersson för första gången visar sig. Samuel Gustafsson och Binako. Ja, men det var ett inhopp det. Första allsvenska målet. Det gör att Gerhardsson får ett glädjespel. Det här är ju ett avslut som är alldeles strålande av en kille som inte har fått mycket speltid. Kliver in på det där sättet. Han är född 95 och hur iskallt som helst.